Så här såg det ut i fredags när Sundsvalls första privata vårdcentral invigdes. Det är den andra överhuvudtaget i Västernorrland. Här kommer man hålla öppet 7 dagar i veckan, även på kvällstid. Och för att möta konkurrensen tvingas nu landstinget se över öppettiderna på sina vårdcentraler. Ja, det... finns. Men att vi ska öppet på kvällarna, det är jätteviktigt tycker vi, och det finns ett beslut taget på det. 7 dagar i veckan? Ja, jag kan inte svara om det är 7 dagar, men förhoppningen blir väl det så småningom. Men man kan ju börja med lite mindre dagar. Men vårt mål är 7 dagar i veckan.